på jobbintervju. Jag känner mig så fejk, vet. Att man liksom känner att man spelar vuxen. Men de söker kvinnor. Det är klart! Alltså, vi bor här 5 år. Du vet att det bara är du och Stalin som har 5-årsplaner, va? Men jag är nyförlovad. Nu ska jag skärpa mig och bete mig som en vuxen. Jag ska vara en så jävla bra fru att jag borde få någon slags pris.